tror faktiskt att bromsarna är vi, och det här är ju ett bromsrör här som ser förhållandevis nytt ut. Men när man snurrar här, det låter inte så bra. Det mullrar ju där inne. Där har vi nog lite lager som ska bytas. Skönt att ta reda på det nu och inte upptäcka det när man kör. Har skurit bakutslager som börjar läsnas av sig. Så, vi får ett litet projekt där vi knackar av den och plockar isär det här och tittar på bromsbelägg och annat. Tjena och välkommen till dagens avsnitt. Nu så tänkte jag att vi skulle greja lite med bromsarna idag. Och då tänkte jag att du skulle få hänga med. Oj då, här låg visst handbromsen till. Konstigt, eller rättare sagt kanske inte så konstigt att jag tyckte det var så jädra tungt att rulla in den i sista lacken. Måste ha dragit handbromsen lite försiktigt och så har den bara gått an på vänster bak. Det tyder på lite justeringsbehov. Men ja, det känns bra att gå igenom det här. Faktiskt. Det känns väldigt bra. Jag vet inte om ni har varit med någon gång och tagit av en sån här bromstrumma. Men jag brukar göra så här att jag tar en liten huggmejsel så här. Och så knackar jag precis där inne i det där lilla vecket. Jag har ju ett specialverktyg som man använder för att justera bromsarna på en sån här. Men ja, det vill inte dyka upp så där bara precis när jag trodde att jag visste exakt vad det var. Så det får jag nu gå och grunna på ett tag. Var fan jag har lagt det. Det var någonting som pappa köpte då. Ja. Han handlade med det på 70-talet någon gång. Så det tänkte jag ju att jag skulle fortsätta att använda. Jag brukar aldrig sitta så hårt de här muttrarna. För de ska ju bara precis, här ska man ju bara precis spänna till. Så det är lite lagom, men behöver man ju inte ta i så för kung och fosterland. Nu är det inte koniska lager här utan det är vanliga rullager. Så de kan ju sitta rätt hårt på den här axeln. Men det får vi se. Om det ska jävlas. Mm. Här var det lite kladdigt i bromstrumman här. Så här har vi en huvudbromscylinder som behöver göras vid. Men beläggen är ju helt okej. Är lite mörkt för er att se, men de är fina. Så att det är en liten sån rackare bara som ska plockas av och renoveras. Det ska väl inte vara hela världen. Det vill jag bara göra vid bägge sidor, tror jag.
så passa på att smörja upp den här. Det är den man skruvar här på insidan. Sen en liten konisk som man skruvar fram och tillbaka, och på det sättet så justerar man beläggens anläggning, grundanläggning. Ja. Det ska nog bli bra det här. Lite fix. Det luktar lite Alperna. Det vill säga bromsbelägg. Det hör till. Bromsarna på den här bilen var ju egentligen vidgjorda och den är ju besiktigad. Och jag märkte egentligen inget fel på dem, men som jag sa när ni såg hjulreportaget så mullrade ju lite ur bromslagorna. Från bromstrummelagarna och hjullagorna bak. Och då blev jag lite sådär, tänkte ja, det var ju lite konstigt att besiktningsmannen inte märkte det. Men å andra sidan, vad vet jag vad som har hänt under 10 år när den har stått stilla och kanske fått lite rostspots. Hur som helst, så jag plockar ju isär den och ni kommer att få se lite grann att fettet var ju kanske inte riktigt så som man vill att det ska vara. Så jag började gräva lite djupare och då märkte jag ju att det droppade lite olja från vänster bak, bromsvätska då. Och då blev jag lite sådär, ja, jag ska nog göra det här lite ordentligt. Så jag plockar isär allt och sen så byter jag det som är kass. Så att man inte har det bekymret sen. Liksom, som jag sa innan, eller sagt innan, det mekaniska går ju först. Och sen är det skönhet efter det. Men då tänkte jag visa först lite vad jag har gjort på den ena sidan. Och sen så ska ni få vara med när jag gör det på den andra sidan. Det var tanken. Så välkommen till kanalen. Som ni då ser här så har jag ju då plockat av bromsbackarna. Och det är en rätt så lätt övning när allt är så här fräscht och fint. Men det ska vi se på andra sidan. Man har ju sådana här små stift som sitter inifrån. Från insidan. Och sen har man sådana här små lock som man vrider på. Och de sitter här och där och håller bromsbeläggen på plats. Jag är tycker det är väldigt skönt om den här bromsjusteringen här uppe faktiskt går att skruva för hand. Så det går att justera dem. Och det gör den nu. Så det känns jättebra. Här ska jag rengöra lite till. Här ska ju den här läpptätningen ligga och täta. Och här ska lagerna ligga an. Och sen har ni en distans här mellan. Ni ser det ett större inre lager och ett mindre yttre lager. Och de kommer posten idag. Så, men vi återkommer till det. Så här ser det ut när det är isärplockat. Och egentligen redo för montage. Här ska tvättas lite. Den här gamla fettet ska ur och här ska i nytt och så. Men en sak i taget. Då så var de här lagerna urplockade och det fettet som är här inne, det har nog suttit här sedan 64. Så det ska vi nog ta och byta ut och rengöra. Och de här lagerna ska vi definitivt sätta i nya. Så jag tänkte jag skulle spara den här och så ska jag visa hur jag gör. Jag knackar först från detta hållet. Boop. Jag har ett litet svarvat specialverktyg här med skarp kant. Så sätter jag lite på sned och så knackar jag ut lagret på det viset. Eftersom jag inte ska använda dem igen så är det inte så noga. Och sen vänder jag på kuttingen. Lägger den här på och knackar den neråt. Men ni ska få vara med. Men det får bli nästa dags projekt. För nu får jag hålla kväll tror jag. Det är ju ganska mörkt ute. Kikar vi då här på bromstrumman och den ser ut. Så är den ju tycker jag fin. Här invändigt. Det är kanske så att den har fått sig en liten svarvning. Den har inga räliga kanter här som man inte kan få av den. För att bromsbeläggen ligger ute. Så den ser ju fräsch och fin ut. Jag har knackat ut lagerna.
Och jag har även plockat av den här man brukar väl säga bromskolven, men detta är väl en bromscylinder. Och sen så är här då 2 stycken bromskolvar. De sitter här inne så här. Och här sitter 2 stycken tätningar, en på var sida, en liten läpptätning. Så att när trycket kommer när bromstrycket kommer in härifrån i det här hålet, så trycker det i mitten och då sitter läpptätningen så här på kolven, och ju mer högre trycket blir, ju mer trycks den här lilla läppen ut mot kanten och ju hårdare tätar den. Och så trycker den ut bägge de här kolvarna som då pressar bromsbanden som är halvovala och pressar dem utåt, och så lägger de an här mot innerskivan. Och om då innerskivan är väldigt sliten så får den ju en större diameter, så kommer man med nya bromsbelägg och så stämmer inte riktigt radien. Så ligger den an kanske mest här på mitten, tror jag det blir. Och då får man dålig bromsverkan. Till de har slitits till, det vill säga där mitten har blivit mer sliten än ytterkanten, att till slut så tar de på hela. Det finns maskiner som passar in det här. Nu är då frågan, det här ser ut till att vara rätt så nyrenoverat. De ser väldigt fina ut, de här läpptätningarna. En sån här komplett sån här bromscylinder med kolvar kostar alltså 200 spänn. Men då ska man hitta en som passar också, och jag har inte gjort det nu. Jag har slipat lite på den här, bara putsat till det. Och det framgår inte här riktigt med den här kameran. Men där inne finns lite rostspots. Inte nu, men de har varit där, och därför finns där en liten urgröpning i metallen. Mikroskopisk liten, men det är sånt som inte jag tycker är sådär jätteskoj. Så jag vet inte riktigt. Hittar jag nya så kanske jag byter dem. Nu ska jag plocka upp på andra sidan och så får vi se hur den ser ut. Den som faktiskt läcker. Och så ska jag prata med Göran på Saab Classic Racing. Han är slut på lager, men de är kanske på väg in. Vem vet? Som sagt, jag har ju inte brått. Men så här ser det ut när det är särplockat. Och nu ska ni få vara med och ta isär det. Så då. Då tänkte jag vi skulle börja med att knacka ut lagerna ur ett sånt här bromstrumma heter det. Det är lätt att säga bromsskiva, men det är det inte. Det är en trumma, det ser ju alla. Ja, då börjar vi med det yttre lagret, tycker jag. Och det ser ut så. Här inne finns en kona. Och den konan ser ut så här. Den sitter så här, så det är den stora diametern innerst och den lilla diametern ytterst. Och när man då spänner ihop lagerna så spänner man på innerdelen, den här delen på lagret. Alltså kan man spänna till hjulet rejält utan att påverka trycket på lagerna. Få något sidotryck eller så. Nu ska vi sätta den där, och så ska vi faktiskt ta och fixa det här. Och då har vi den här lite axeln svarvat till, och så att här är en liten skarp kant som jag kan lägga här på sidan. Och då är det bara för mig att knacka på innerringen lite fram och lite bak här så kommer lagret att tippa ut. Jag behöver ju inte oroa mig. Normalt sett slår man ju aldrig på en innerring och man ska ha ut ett lager och använda det igen. För då slår man ju kulorna in i den lagerbanan, och då måste man slå på utsidan eller dra ut det. Nu ska jag slänga de här så att det spelar ingen roll. Och det känner ju inte ni, men här knackar det ju inne i lagret. Så det vill vi inte köra med där bak. Inte någon annanstans heller. Så, då har vi tagit ut det, och
ur. Blir man rätt kladdig. Ska vi säkerställa att vi har lite papper här så vi kan torka av lite i efterhand. Fettet på den, ska vi säga här, detta var vänster bak ja. Fettet på vänster bak och hela den trumman inklusive allt hade mycket mer, vad ska jag säga, oljigt fett. Det vill säga fett som rann. Inte riktigt sånt konsistensfett som man kanske tänker sig man har. Vet ej. I alla fall så var det betydligt mer flytande. Jag har inte känt på de här lagerna faktiskt. Men, och det här var inget fel på det. Det känner jag nu. Men det bryr jag mig inte om. Utan nu gör jag faktiskt så att jag har köpt lager och byter båda bak. Nu har jag ju knackat och slått på det dessutom, så var det inte kass innan så är det ju det nu. Då vänder vi på den igen. På andra hållet. Och nu är det stora lagret. Och nu ska vi inte bara knacka ut lagret. Utan med hjälp av lagret knackar vi även ut det jag kallar simring. Som nog egentligen är ett varumärke. Men en sån här packbox. Läpptätning eller vad man nu. Kärt barn, många namn. Den sitter ju då här på insidan. Ni ser det rinner liksom om fettet. Och hela trumman är rätt så fet invändigt och kanske lite för att det har läckt och så. Men det skiter vi i, för det ska bli hur bra som helst. Så nu ska vi ha ut dig, din rackare. Så. Det sitter här också en segersäkring. Det är så här att man ska ibland kunna tillverka saker också. Och då är det inte alltid så lätt när man ska bearbeta och ha sig och få kanter och komma åt och svarva och så vidare. Så då har man valt att svarva ett segersäkringsspår istället. Som ett lagersäte på yttersidan. Och sen har man då ett svarvat lagersäte på det stora lagret på insidan. Så då har vi det stora lagret här. Känner vi på det? Nej, det är inget fel på det. Det kan mycket väl vara så att det är bytat här. För inte så länge sedan. Och det är lite trist då ju. Men vad hade ni gjort om jag nu hade snurrat på hjulet och känt att det löper hur fint som helst. Och sen känt att nej, det verkar inte vara något större fel på de lagerna. Hade ni låtit dem vara då? Jag hade ju kanske sparat någon 100-lappar, men det känns som det blir bara snålt att hålla på med sånt. När man renoverar ett hjulaxel så gör man det väl på bägge sidor. Tycker ni inte det? Det ser inte så fräkt ut det här ändå. Kan kommit in lite vatten och jag kör runt med det där. Nej, det är inte min grej. Ska vi göra det så gör vi det ordentligt. Annars kan det läsa och vara så. Men visst,
just hjul och bromsar och sådana grejer tycker jag att jag vill faktiskt inte ta några chanser där. Så, har vi tagit det värsta, tvättar vi den sen. Sen kommer vi då till det här härliga momentet. Här är ju då ett gjutet hålrum. Så här är ganska mycket gammalt fett här inne. Och det vill jag faktiskt byta. Man kan säga som så att det är jäkligt lätt när man står så här att skära sig. Det kan vara mycket, mycket skarpare än vad man tror, de här svarvade kanterna. Så det är väl lite försiktig. Så man inte tror att det bara är att vrida runt. Detta fettet var mycket, mycket fräschare och mycket, mycket finare. Det andra var torrt, uttorkat. Kändes som det var uppblandat med vatten, eller hade varit uppblandat med vatten. Ska jag med nu bara för det? Nej, kanske. Hade blivit så där fast och konstigt. Det här var ändå, tyckte jag, rätt okej. Jag köpte sån här FAG-lager. Ja, man ska inte läsa var de är tillverkade för man blir bara skeptisk. Men man kan väl tänka som så att de är kanske väldigt duktiga på det där. Trots allt. I både Vietnam och Kina och var helst de håller till. Det är klart, ska man kunna göra en sån här kvalitetsprodukt och sälja ett sånt här stort lager för mindre än 200 kronor. Så ja, där är nog någon som får betala ett pris för det. Så, då tänker jag att vi har lite gammal asbest som vi sköljer bort här. Med det här medlet. Sen låter vi det rinna ut här lite. Och sen slänger vi den lasen när den är fortfarande är våt. Här syns det ju att bromsarna har legat an. Så de har varit lite klibbade här i trumman. Så det är väl, ja, det behöver ju fräschas till. Men det tänkte jag ni skulle få vara med på sen. Ska vi nu kunna dras med. Men nu pausar vi den. Trumman är färdig och klar. Den så här långt. Så ska den stålborstas och den ska målas lite svart. Så den åtminstone ser fräsch ut när man byter hjul. Och det känns alltid bra. Sen spelar det absolut ingen roll. Så. Och eftersom jag då är lite snål, trots att jag har hur många trasor som helst, så vänder jag lite ut och in på den här. Så. Och så har vi den här till sen. När vi ska greja lite mer. Då så undrar ni säkert vad är det som händer nu. Men då har jag satt upp den här bromstrumman i lilla svarven och ställt om den så den går så långsamt som möjligt. Och så startar vi den så här. Och jag kommer inte att svarva trumman för att den sitter inte tillräckligt rakt eller bra för det. Men jag kan alltid slipa den och det ska jag göra nu, men jag kommer att ha min dammsugare igång.
Då får vi kika lite hur det blev. Och ja, det blev rätt så bra. Jag vill ju egentligen bara ha bort de här grova rostdelarna som gör att det eventuellt skulle kunna slita onödigt på beläggen. Och sen så kommer den ju putsa till sig när jag bromsar, så jävla noga är det inte. Men jag vill att det ska vara lite bättre än så här. Olja där. Så ska jag väl få det spruda upp här längs med kanten. Så jag har det i hela ansiktet. Ja, nu får vi nog hålla lite så här, ser det går. Då har vi helt plötsligt fått en bromstrumma som ser, tycker jag, ser riktigt bra ut. Och då tittar vi lite närmare. Det är inga räliga ränder och den är plan och fin och den är inte särskilt sliten. Så det kan inte vara bättre. Då var det klart. Då kommer nästa lilla utmaning. Och det är att här i kanten så ska vi ha en stycken segersäkring. Och den ska vi inte ha till att sprätta upp i ögonen. Utan den ska jag ha till att fastna här i det sätet. Vi ska hitta det också. Jo, det är inte riktigt där. Hörde ni? Där hoppar det rätt. Kom det i läge. Sprätta ut där det skulle vara. Eller den. Så. Då har vi nästa lager. Bam. Vänder vi på den. Och precis innan den här bottnade så bottnade lagret. Perfekt, skulle jag vilja säga. Så då. Då har vi bägge lagarna på plats. Och sen ska vi då kunna placera en kupa där. Som vi har lite fett i och som trycker fettet igenom så man kan fylla på. Väldigt glad för den här lilla satsen. Det är inte bara jag köpte den, det var någon sån här tillbud. AP Tools, 199 kronor. Bearing Raisin Sealer Driver Set. Mycket praktiskt med koner och man kan, här finns ett verktyg som man kan skruva på och slå och man kan använda från olika håll. Och ibland riktigt desperat så sätter man upp dem i svarven och så svarvar man till någonting som man inte hade. Så desperat har jag inte behövt vara nu. Och så återkommer jag.